Oj, julepocker, hörni. Nu ska jag leta efter tomt. Och du behöver en massa grejer ju. Jag kan inte bara åka iväg utan någonting. Redskap med mig, så häng med så handlar vi lite grann. Kom igen. Oj, titta här, hörni. Stövlarna. De ska tomten ha. Jättestora. De räcker ju hela kroppen ju. De ska tomten ha näsan. Och niver måste tomten ha. Titta vilken fin. Ännu större. Titta på den. Den ska. Åh, men titta den niven. Åh, tomten så graden. Jättefina niven. Den ska vi ha. Nej. De var döda renarna. Tomtens renar. Oj, oj. Titta här. Tältet. Tomten ska sova i tältet. Jättefint. Och titta här. Tomten sitter på stolen. Vilka grejer vi handlade där ute på det där varuhuset. Jag har jättemycket grejer med mig på min resa efter tomtemor här. Men så har de ju dödat mina renar, har de ju gjort. Inte roligt. Men nu sitter vi där och nu ska vi dra numret. Och det får hjälp med Rafael. Hej Rafael. Kom hej, tomten. Hej. Hur är det med dig? Allt bra. Du är också stark. Du och Niklas går på gymmen, va? Det måste det vara. Aj, ja. Tack tomten. Fantastiskt snyggt. Du hjälper mig att dra två numret så ska vi se vem två som vinner. Två numret. Jag tittar bort. Det är så spännande, va? Det är det. Här har vi det. Ah. Monica Hawkins, nummer 548. 548. Monica, det är en lyckas ost. Du har vunnit det. Nu ringer du till Nordicont tomte här nu. Ja, tar vi en till. Ring Monica, tar vi en till. En till. Bort. Så här ska vi se. Oj. Det är så spännande. Du ska kissa på mig här. Malin Andersson, nummer 101. Nu ringer du Malin. Malin, det är lyckas ost. Ring nu, så vinner du med fina presenter som Nordicont har här. Och på måndag, då börjar vi leta efter tomtemor. Så glöm inte att titta på Nordicons julkalender. Moi moi! Ciao.